skulle det betyda för dig personligen med en bra start på det här mästerskapet? Du är öppen för att köra alla distanser fortfarande. Såklart man vill åka bra, och det skulle betyda väldigt mycket om jag känner att formen är på plats redan på sprinten. Betyder det extra mycket med tanke på att Östersund då blev kanske inte som du hade tänkt? Jo, så är det. Det är dels det, och sen att jag hade lite oflyt på sprinten också. Skulle jag få lite bättre flyt och känna att formen är där, då blir det en trygghet inför de andra loppen. Hur osäker känner du dig på formen just nu? Jag vet inte riktigt. Jag var ute och körde ett lugnt pass igår. Svårt att känna på de passen. Då tyckte jag kände mig pigg. Jag tyckte jag kände mig pigg på sprinten också i Östersund. Och sen var det helt annorlunda dagen efter. Så att det där kan nog... Det känns som att det där kan hoppa lite fram och tillbaks de närmaste dagarna om man kommer ner från hög höjd. Så att, ja. Var det alltså någon sorts överraskning efter söndagen att farten fanns inte där? Ja, lite så var det. Jag liksom var inställd på att det här kommer bli ett bra lopp. Jag ville köra det loppet, och vi hade diskuterat innan om jag verkligen skulle köra eller inte. Men jag bestämde mig för att köra det, och det är rätt glad för idag att jag körde det loppet och fick en genomkörning när det kändes så dåligt som det gjorde. Vad tänker du inför för torsdagen? Alltså, vad har du för målbild? Nej, som jag sagt tidigare, jag siktar in mig på medalj, och skulle jag ta en medalj, och då skulle jag vara jättenöjd. Vilka är de största guldfavoriterna skulle du säga? Guldfavoriterna? Nej, jag tror Theodor är absolut en av de åkarna som kommer åka riktigt bra, och han åkte bra här i fjol. Och sen har vi flera av norska killarna alla norska killarna som ställer upp är ju riktigt vassa, så att Petter kommer absolut vara med och slåss om guld, och sen har vi några ryska åkare, och ja, det är många som är svårt att säga här i klassen. Hur gärna skulle man slå Petter i en VM-sprint här i Falun? Ja, lika gärna som jag vill slå alla andra, så att det är, jag springer inte ut och tänker så mycket på Petter att slå han, utan jag ska försöka slå allihop, och så får vi se hur långt det räcker. Ja, då slår du han också automatiskt. Hur länge var det vapen med Petter? Hur länge var det vapenvilen med Petter? Ja, vi får se då vem som börjar munhuggas först. Du, Marcus och Johan och Charlotte gick jättebra i helgen. Hur tror du norska folket, hur skraja blir de med att hela laget har vaknat på sig? Ja, jag vet inte riktigt. Det är ingenting jag tänker så mycket på heller. Men det är klart att det vänder ju lite på trenden som har varit i vinter. Är vi klar? Då går det med Mats.